Idag är det årsdagen av Rysslands invasion av Ukraina. Många av oss känner nog ett behov av att stanna upp, att stanna upp och be. Ett av många människors naturliga språk, både i vardag och i nöd. Idag vill jag be för dem som drabbas av kriget, om fred och hopp inför framtiden. Välkommen att vara med. Gud, vi vill be för alla som drabbas av kriget för de som lider under våld och övermakt, och för alla som står emot. För de som drivits på flykt, för soldater som tvingas strida i ett meningslöst och obegripligt krig. Vi ber för alla som engagerar sig, för de utsatta och flyende, för vårt eget land och för vår uthållighet i att ta emot dem som behöver skydd hos oss. Du som omfamnar allas vår oro, hör vår bön. Amen. Så djupt vi berörs av det lidande som människor drabbas av under krigets vanvett, vrede, rädsla och uppgivenhet. Alltsammans finner jag hos mig själv när jag ser hur människor far illa. Jag reagerar också starkt mot den maktutövning som ligger bakom kriget. Vilka än drivkrafterna är, så är det ett missbruk av makt. Makt ska ju vara ett sätt att tjäna att göra gott och att skapa fred. Hur främmande känns inte detta? Vi har alla ett mått av makt i betydelsen att vi kan påverka varandra med våra val och handlingar. Vår längtan efter fred får ta sin början i hur du och jag tar vara på de möjligheter vi har att agera för det gemensamma goda. Vi läste i söndagens gudstjänst ur Markusevangeliet där Jesus talar med lärjungarna just om makt och säger:" Ni vet att de som räknas som härskare är herrar över sina folk och att förstarna har makten över folken. Men så är det inte hos er. Den som vill vara stor bland er ska vara de andras tjänare, och den som vill vara den första bland er ska vara allas slav. Människosonen har inte kommit för att bli tjänad, utan för att tjäna och ge sitt liv till lösen för många. Jesus vill visa oss en väg där vi utifrån våra förutsättningar med stort eller med litet inflytande tjänar varandra som medmänniskor, nära och fjärran. Det är i sig ett fredsarbete. Jag tänder nu tre ljus i bön om fred. Ett för alla som drabbas av kriget i Ukraina. Ett för de som drabbas i andra konflikter och ett för oss alla. Du är välkommen att vara med med ditt sätt att be. Vi ber för alla som drabbas av kriget i Ukraina. Vi ber för alla människor som drabbats av krig och konflikter världen över, de som vi just nu inte hör talas om. Vi ber för oss alla. För människor i Ukraina, i andra konflikter och för oss själva. Ta emot Guds välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er frid. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen.